Jag heter Patrik Hittel. Idag ska ni få följa med mig hem här där jag ska ge lite tips och tricks. Kan vi gå in och värma upp oss lite? Börja rida lite. Så ska jag leka lite med tempona. Samma sak här, jag måste kunna ge efter benet lite framåt. Och det här är naturligtvis överkurs och den här hästen har ju också precis lärt sig det här. Men jag måste kunna, det samma sak här, jag måste kunna liksom få den här olika tempoväxlingarna utan att det blir svårt för honom. Ni ser här nu när jag travar igen så ändrar han inte takten alls utan han fortsatte i sin takt. Och jag känner att jag kan sitta på ryggen, hästen är mjuk i ryggen. Så väldigt viktigt när ni rider att ni känner att det är lätt att sitta på hästen. Och det ska inte vara svårt att komma tillbaka i tempot. Så, man ser han engageras lite mer. Jag har alltid haft lite problem själv med mina byten. Så det gäller liksom för mig verkligen att jobba på och hålla mig helt rak. Och så här i galopp ska vi göra lite tempoväxlingar. Om ni kommer se, och det kommer ni också se genom hela den här utbildningskliniken. Att man, det hänger ihop, allting hänger ihop. Kan jag rida här lite galopp? Kan sitta tillbaka lite grann. Kan sitta tillbaka lite mer. Kan sitta tillbaka lite mer. Lite mera. Och då kommer man lite grann i piruettgalopp. Men det, om ni tittar på mina ben så är det inte jobbigare för mig att rida här än att rida rakt fram. Men jag ska kunna, och det är precis därför det är så viktigt med tempoväxlingen, att jag ska kunna variera tempo. Jag ska kunna lite långsammare här, ta tillbaka lite grann. Ta tillbaka. Ta tillbaka, ta tillbaka, ta tillbaka, rakt under mig, ta tillbaka, så. Och jag menar, det här kan också vilken häst som helst göra. Kan också rida lite hörnet här, vända lite snävare. Så, då får man också den här lite granna mer samlingsgraden i hästarna. Och det kan man göra väldigt lätt, bra, så, på alla hästar. Utan att det är liksom alls någon större svårighet. Varken för ryttaren. Eller fästen, det är bara som att göra ett lite mer skarpare hörn. Vända, så blir det enkelt för honom. Och så gör jag mina hörn här också. Det här är en väldigt bra övning som jag verkligen gillar. Just det här att kunna vända lite mer hörnbaserat. Så får man lite mer kraft på hästarnas bakben. Även i en vändning. Så jag kommer runt här. Så vänder jag. Så, bara väldigt rakt. Så vänder igen. Så. En väldigt simpel övning som man kan göra på alla hästar. Och det är väldigt nyttigt för dem. Man får dem väldigt bra komma igenom. Så är jag bra. Våga prova nya saker. Våga gå utanför eran trygghetsbox. Så kommer alla att lära sig och bli väldigt mycket bättre. Då kommer vi också nå mitt mål som kommer vara med den här kliniken. Att vi alla ska kunna rida Grand Prix om vi vill.